Kyrkoval ska jag prata om nu. Eller jag ska undersöka hemsidan av ett kyrkopolitiskt parti. Och då passar ju den här bakgrunden. Eller ja, jag kanske skulle ha gjort en mer anpassad bakgrund som inte är svenska flaggan. Men strunt i det. Jag ska ju ändå lägga bildskärmskällan över. Här är vi. Nu. På påsk. Som står för partipolitiskt obunden i Svenska kyrkan. Så ja, det säger ju egentligen inte jättemycket om vilka som står i partiet. Så jag tror de står mest i höger, men men vi får se. Så kort program. Det här är bara en bild. Jupp. Det här är inte vad jag sökte efter. Den här kanske kan informera lite grann. Undrar om vi vet vidare vi ska rösta på påsk efter vi har läst det här. Det är lite väl lite, men och jag ska säga det, jag är med i VISK, Vänstern i Svenska kyrkan, som inte oavsett vad någon annan säger har någon koppling till Vänsterpartiet. Jag är med i Vänsterpartiet också, men jag kommer inte företräda Vänsterpartiets agenda i Svenska kyrkan. För att Vänsterpartiet har lika lite där att göra som Socialdemokraterna. Rösta inte på Socialdemokraterna till Svenska kyrkans positioner. Eller Sverigedemokraterna, eller Alternativ för Sverige, eller andra så. Alltså, utomkyrkliga partier. Så jag ska förstå texten lite grann. Nu ska börja en fri kyrka. Gustav Kasselstrand håller med. Påsk anser att partiernas inflytande över Svenska kyrkan måste upphöra. Förtroendevalda från dessa grupper utformar gärna regler för kyrkan efter vad som gäller för stat och kommun. Svenska kyrkans beslutsfattare ska vara demokratiskt valda och företräda församlingar, inte politiska partier. Det är intressant, jag håller med om det. Att förändra valsystemet så att det blir enklare och billigare. Att stiftsfullmäktiges och kyrkomötets ledamöter väljs av församlingarna i indirekta val. Att en återhållsamhet med arvodering av förtroendeuppdrag ska iakttas.
att beslut som rör församlingen fattas så nära verksamheten och medlemmarna som möjligt. Att utreda nationella nivån så stiftens teologiska grund och uppdrag. Jag vet inte vad den här sista betyder. Men det här att ha indirekta val är odemokratiskt. Medlemmarna ska välja ledamöterna till alla nivåer inom kyrkan. Det är ingenting annat är helt enkelt försvarbart. Att församlingsfullmäktige, stiftsfullmäktige och om jag kommer ihåg nämner att kyrkostyrelsen ska vara direktvalda. Du har ingen argument för det här. Och jo, om du protesterar mot det här, om du är emot det här, du ska inte lämna Svenska kyrkan i protest för att du är emot det här. Skriv istället en insänd, eller så kontakta istället ansvarig kyrkopolitiker. Så, eller rösta på någon annan. Det är ju jag tror seriöst att SD skulle hålla med om det här. Och förmodligen en del socialdemokrater. Så att det här är ju kontraproduktivt i vad påsk försöker åstadkomma. För att när SD och socialdemokraterna har gjort genom indirekta val tillsatt sina kandidater, då kommer ju de slå ner den här reformen. Eller alla reformer, alltså de kommer ju slå ner alla reformer som är emot deras egen intresse. Så att det här är ju en dålig idé. Det här är ju så dumt. Det finns ingen. Det här är inte smart och det är odemokratiskt. Mångfald, en möjlighet. Inom ramen för Svenska kyrkans tro, bekännelse och lära finns utrymme att tolka vad kristen tro och kristet liv innebär. Det är viktigt med bredd och igenkännande i gudstjänstlivet och att det finns olika uttryckssätt. De kyrkliga traditioner och inriktningar som ryms inom Svenska kyrkan utgör en rikedom. Ja. Skulle vilja utveckla vad man tänkte att det är. Påsk anser. Så vad är de här traditionerna och vad består den här rikedomen av? Att en kyrka med ansvar för alla motverkar all särbehandling på grund av kön och andra diskrimineringsgrunder. Att det är viktigt att alla, oavsett sexuell läggning eller könsöverskridande identitet eller uttryck, möts med respekt och välkomnas i Svenska kyrkan. Att det beslut som kyrkomötet har fattat om vigsel mellan par av samma kön ska stå fast i sin helhet. Att en generös attityd ska prägla mötet mellan grupper med skilda uppfattningar inom kyrkan. Ja, det håller jag med om i stort sett. Jag skulle behöva mer information. Det här är väldigt så. Så det här är. Du behöver inte säga mer än det på den punkten. Ja. Alltså det är väl. Du behöver inte utveckla det här så mycket mer. Eller i alla fall tror jag inte det. Församlingen i centrum. Utveckla vad det betyder.
Att bygga levande och missionerande församlingar är kyrkans viktigaste uppgift och en gemensam kallelse för alla som tillhör kyrkan. Församlingen och kyrkan är grunden för varje kristens tro och för allt som kristna kan göra tillsammans. Kyrkan ska alltid vara de utsattas röst och vara redo att välkomna varje människa. Det håller jag med om. Post vill arbeta för att ideella medarbetare efterfrågas, utbildas, uppmuntras och ges ansvar. Att församlingarna arbetar aktivt med det ekumeniska arbetet. Att trajnor och liknande koncept används som ett instrument för rekrytering. Att körsång och kyrkomusik är en arena som tydligt ger plats för ungas musikuttryck. Att fler kyrkomusiker har instrumentalundervisning i sina tjänster. Att varje församling har en plan för lärande och undervisning från småbarnstiden till vuxen ålder. Att skapa engagemang för och att medel anslås till internationell diakoni och mission. Jo, det här håller jag med. Som kristna har vi i uppdrag att förvalta skapelsen vi är givna av Gud och att leva hållbart tillsammans med varandra. Påsk vill att Svenska kyrkan arbetar aktivt med att skapa medvetenhet kring samtida frågor som drabbar samhället och visar på ett annat sätt att leva. Att varje församling ska ha tillgång till en diakon. Att en större andel av den skattefinansierade välfärden drivs inom Svenska kyrkan. Att Svenska kyrkan tar ansvar för skapelsen genom att motverka klimatförändringarna. Att stödja rättvis handel och ett hållbart nyttjande av jordens resurser. Att all förvaltning av egendom ska vara långsiktig, effektiv och bedrivas etiskt och ekologiskt hållbart. Att värna det viktiga kulturarv som våra kyrkor utgör och att de hålls öppna med hög tillgänglighet. Vad menar man med att en större del av den skattefinansierade välfärden drivs inom Svenska kyrkan? Jag menar, vi Svenska kyrkan får driva välfärdsverksamhet. Men i alla fall tror jag det. Men om kyrkan ska utvidga sin verksamhet så borde man i så fall skriva det. Alltså man skrev här att vi tycker att Svenska kyrkan ska utvidga sin välfärdsverksamhet. Då ska det finnas pengar till det, men man kan säga det om man vill. Så kan det gå. Påsk är en nomineringsgrupp som ställer upp för val till alla nivåer inom Svenska kyrkan. Vi finns i hela landet och är den största obundna gruppen i kyrkovalet. Påsk finns till för de som vill ta ansvar som förtroendevalda i Svenska kyrkan utan att knyta det engagemanget till ett parti. Våra kandidater har en förankring i den lokala församlingsgemenskapen, vilket gör att det är det lokala förtroendet som avgör vilka som företräder påsk. Påsk finns representerade som förtroendevalda i församlingar och på stiftsnivå i samtliga stift.
I kyrkovalet 2017 fick POSK 43 ledamöter i kyrkomötet och är den näst största gruppen. Ja, kyrkomötet. De är inte, återigen, de är inte det enda demokratiskt valda. Eller inom kyrkliga partiet. Men nej. Viskar också, frimodig kyrka är också fristående. Så att och kommer någon från påsk och säger att ja men eller så här, Visk har inte mer koppling till Vänsterpartiet än vad POSK har till ja, Moderaterna till exempel. Så att POSK är en stark röst för en kyrka fri från partipolitik. En kyrka där inte allmänpolitiska åsikter styr utan engagemanget för kyrkan. En kyrka där vi gläds över mångfalden, möter varandra med respekt och talar tydligt om Jesus Kristus. Ja, det är bra. Mer information. Denna POSK anser att partiernas inflytande över Svenska kyrkan måste upphöra. Förtroendevalda från dessa grupper utformar gärna regler för kyrkan efter vad som gäller för stat och kommun. Svenska kyrkans beslutsfattare ska vara demokratiskt valda och företräda församlingar, inte politiska partier. Ja, återigen, vi är ense på det. Hur tänker vi då göra oss av med de andra, med de, alltså, med de politiska partierna? Hur gör vi oss av med Socialdemokraterna och SD? Och ja, om du inte, om du är SD-are och inte är med i Svenska kyrkan, så gå inte med i Svenska kyrkan för att rösta in SD. Vet du vad du är då? Då är du en slusk. Ja, du får gärna förklara för mig varför jag har fel, men då är du bara ett svin. Du vill ju inte att jag röstar in till en kommunist i SD-styrelse. Så att, var hederlig. Var hederlig och behandla andra som du vill bli behandlad. POSK vill arbeta för att förändra valsystemet så att det blir enklare och billigare. Att stiftsfullmäktiges och kyrkomötets ledamöter väljs av församlingarna i indirekta val. Att en återhållsamhet med arvodering av förtroendeuppdrag ska iakttas. Att ja, det är de här igen. Jag har ju läst det. Det här är dumt. Vi ska inte ha indirekta val. Vi kanske borde ha direkta val istället för genom partier. Det skulle ju vara en grej. Då skulle ju folk måste göra sig kända för medlemmarna. Det skulle ju vara en bra idé. För övrigt någonting som vi behöver är diskussioner partikandidater emellan. Alltså inom kyrkliga partikandidater emellan. Och om du är kristen och vill kandidera för, eller om du är intresserad av kyrkans verksamhet och kandiderar för Socialdemokraterna, så kom över på Visks lista istället. Jag tror det är för sent nu, men
Om du vinner så kan du bara gå över till VISK. Du behöver ju inte representera Socialdemokraterna i Svenska kyrkan. Speciellt inte om jag vinner och får en plats i kyrkofullmäktige, för då i församlingsfullmäktige, för då kommer du kommer inte vilja ta det argumentet med mig, för att okej. Kan jag beställa grejer här? Nej. Då vet vi allt om det. Och är det någon som har invändningar eller beröm eller kommentarer av något slag så. Just det, vi ska kolla i Piteå. Partipolitiskt obundna i Svenska kyrkan, POSK, finns till för att ge kyrkligt engagerade personer en plattform i kyrkovalet för att kunna ställa upp och ta ansvar som förtroendevald i Svenska kyrkan. Ja, det struntar vi. Det har vi redan läst. Hur ser det ut här då? Jag kanske inte ska. Nej. Och vilse i Uppsala domkyrka. Ja, då var det här över. Det är 20 minuter lång video. Det är nästan en liten PDF. Som föreslog en väldigt dålig idé. Som ni inte ska rösta för. För då förlorar vi kyrkan. Åtminstone i den form som den är nu. Då kommer den bli en väldigt exklusiv, i negativ bemärkelse konservativ verksamhet. Som kommer exkludera mångfald. Så att det vill vi inte ha. Så. Undvik det. Prenumerera på min kanal och sprid den här videon och klicka på gilla-knappen och gör saker.